Ja, jag är här för att presentera projektet InControl som är utökad processkontroll med hjälp av OES-PDA. Och OES-PDA, det står för optisk emissionsspektroskopi med pulsfördelningsanalys eller pulse distribution analysis på engelska. Och OES-PDA, det är en riktigt snabb mätmetod som man kan få fram inneslutningsinnehållet online. Vi är i behov av förbättrade metallurgiska processer för att vi ska kunna styra processerna på ett optimalt sätt. För vi vill ju producera stål med hög och jämn kvalitet. Idag finns det inga styrsystem som är baserade på mätningar, faktiska mätningar av inneslutningsinnehållet. Så vi tror att den här tekniken, den kommer man kunna använda till mycket. Inte bara inom skänkmetallurgi utan också inom gjutning. InControl, det är ett samarbete mellan Sverea Kimab, KTH och de tre stålverken SSAB Oxelösund, Outokumpu Avesta och Höganäs. Jag heter Sofia Wikman och jag representerar KTH, det jag just nu håller på lissar. Företagen, de har alla olika mål med det här projektet. SSAB, de vill bestämma reaktionshastigheter och kolla förhållande för kalciummodifiering av inneslutningar. Avesta Outokumpu, de vill titta på aluminiumlöst och aluminiumolöst för att bestämma när man ska sätta aluminium. Och Höganäs, de vill kunna kontrollera inneslutningsinnehållet under skänkugnsbehandlingen. Den här figuren, den visar liksom de väldigt basic principerna bakom OES-PDA-tekniken. Och den funkar på precis samma sätt som för när man tar fram bulkanalysen. Man använder samma instrument, men med tillägget att man faktiskt registrerar varje gnista. Så när man stöter på en inneslutning, då kommer man få en hög intensitet. Jag visar lite tydligare här. Det här diagrammet, det visar intensiteten för varje gnista hos kalcium och magnesium. Och när man försöker identifiera en inneslutning, då vill man titta på de intensiteter som sticker ut över bakgrundsbruset på ett ämne. Och som ni ser så finns det i alla fall några stycken som har riktigt höga pikar på sina intensiteter. Och det kallar man för outliers. Och en outlier, det är mer eller mindre en inneslutning. Och har man outliers för två eller flera material på samma gnista, då vet man att den inneslutningen också innehåller de materialen. Här kan man i alla fall se åtminstone tre stycken väldigt höga intensiteter där gnistan sammanfaller på både kalcium och magnesium. Så de tre innehåller kalcium och magnesium då. Den information som man kan få ut med hjälp av PDA, det är det totala antalet inneslutningar eller antalet inneslutningar i specifika grupper. Man kan få fram sammansättningen och också storleksfördelningen. Men det viktigaste här, det är faktiskt inte det exakta resultatet som man får, utan snarare resultatet jämfört med vad man brukar få eller vad man vill ha. Jag ska försöka förklara lite bättre här. Om man tänker att det här är ett ternärt fasdiagram och att man vet om då att för att producera bra stål, då måste resultatet vara inom cirkeln. Så om vi då får ett resultat utanför cirkeln, då skulle vi kanske kunna prediktera eller uppskatta risken för vissa defekter. Eller så kan vi göra åtgärder i processen för att liksom pusha in resultatet i cirkeln. Det kanske till och med är så illa i vissa fall att det kommer ta alldeles för lång tid eller kosta för mycket att göra de här åtgärderna, så att det är lika bra att börja om från början. Det här jobbet, det är vad jag kommer syssla med i det här projektet. Med projektet så önskar vi uppfylla punkten ökad materialutvecklingstakt och ökad flexibilitet. För om vi känner till sambandet mellan materialets egenskaper och inneslutningar
och också processparametrar och inneslutningar. Då kommer vi kunna designa helt nya typer av material. Och med det här effektiva verktyget som PDA faktiskt är, då kommer vi också kunna styra processerna för att hantera de här materialen. Och då kommer vi också kunna köra mot högre effektivitet eller snabbare processtid eller också högsta kvalitet. Så, frågor? Tack så mycket.